Det är nog många som har undrat hur det kan komma sig att lilla Greta så väldigt snabbt blev en internationell kändis bara genom att skolstrejka med ett plakat. Vad är det som ligger bakom att hon blev känd så snabbt och vad var det som hände egentligen? Det har jag tittat lite närmare på och så har jag skrivit ner det viktigaste som jag ska ta och berätta här nu. Bo Thorén är styrelseledamot i miljöföreningen Fossilfritt Dalsland som sysslar med lobbyverksamhet för att påverka kommuner och näringsliv till att sluta använda fossila bränslen. På vintern 2018 så ringde han runt till folk och skickade mejl till PR-byråer och miljöprofiler för att han ville hitta ungdomar som kunde passa in i den här verksamheten för klimatet. Bo Thorén har också i Sverige startat upp den vänsterextrema Extinction Rebellion. Det är ett internationellt radikalt aktivistnätverk med rötter i miljörörelsen, Rising Up och Occupy-rörelsen. Och vad sysslar Extinction Rebellion med då? Jo, med aktioner och civil olydnad. Och med det så vill man tvinga fram förändringar i vår energianvändning. Och då tror man att man på det viset kan rädda klimatet och därmed också rädda naturen från ekonomisk kollaps. Man kräver nollutsläpp av koldioxid för att förhindra det utplånande av mänskligheten som aktivisterna anser vara nära förestående. Extinction Rebellion startades i maj 2018. Och de kräver radikala åtgärder mot den globala uppvärmningen som man tycks anse vara huvudorsaken till en blivande ekologisk kollaps som hotar människans överlevnad. I mitten av april 2019 så genomförde man aktionen Shutdown London där man blockerade flera kommunikationer i London. Ja, man blockerade gatorna och trafiken överallt. Extinction Rebellions metod är bland annat att blockera trafiken i storstäder för att skapa kaos och lamslå samhället. Men det kan urarta till vandalisering också, som till exempel att krossa fönster, och det gjorde man i London. Skolstrejk för klimatet. Schoolstrike for Climate. Fridays for Future. Youth for Climate. Och Youth Strike for Climate. Det här är numera namnet på en internationell rörelse som främst består av skolelever som skolkar från skolan och istället är med på demonstrationer för att kräva åtgärder för att förhindra mer global uppvärmning och klimatförändring. Man anger Greta som grundare och säger att hon är the original school striker. Men egentligen så började det 2015 i Tyskland och Frankrike. Idén med skolstrejker, den sägs att den kläcktes i maj 2015 under Global Youth Summit vid den evangeliska akademin i Tutzing i Tyskland. Arrangör var den tyska stiftelsen Plant for Planet Foundation tillsammans med FN:s miljöprogram och deras barn- och ungdomsprogram. Ungdomskonferensen samlade en rad tunga namn och man ville utarbeta strategier för hur man skulle kunna använda barn och ungdomar för att sprida det som man kallade för medvetenhet om klimatkrisen. I november 2015, när Parisavtalet skulle undertecknas, United Nations Climate Change Conference, då var det flera studenter som började att strejka i Paris. De ställde kravet att man skulle sluta använda fossila bränslen och istället använda 100% ren energi. De uppmanade andra studenter att göra likadant och det spred sig till över 100 länder och fick mer än 50 000 deltagare.
Så när Greta började skolka för klimatet så hade den typen av protestaktioner redan funnits i 3 år. Alla de här internationella skolstrejkerna, det måste ju de stora tidningarna ha känt till. Och det kanske var därför som Svenska Dagbladet i maj 2018 ordnade en skrivtävling om klimatet för ungdomar. Och Greta kom tvåa i den här tävlingen. Och den här Bo Thorén då från Fossilfritt Dalsland och Extinction Rebellion. Han kontaktade de här deltagarna i skrivtävlingen och föreslog att man kunde skolstrejka. Och så blev det Greta då som nappade på förslaget och satte igång med sin skolstrejk i augusti 2018. Jag har läst att han och Greta har sagt att idén kom från skolskjutningarna i USA, där barn då hade strejkat ifrån skolan. Men det kan ju inte vara riktigt sant, för Bo Thorén var ju redan aktiv medlem i Extinction Rebellion, som sysslar just med aktioner och civil olydnad och såna här demonstrationer i städer för klimatet. Nästa steg i den här processen, det var ju naturligtvis att Gretas strejk måste uppmärksammas av allmänheten och media. För annars var det ju ingen idé att sitta där. Så vad som sen hände, det var att Ingmar Rensso gick dit och tog några fotografier som han la ut på Facebook och andra medier tillsammans med en ganska lång och känslosam text. Och antagligen så skickade han historien till tidningarna också, eftersom historien publicerades omedelbart. Och då tog det fart. Och den här farten kan ju också bero på att han hade en stor budget som han kunde använda till reklam. Det säger i alla fall Rebecca Weidmoevel i en artikel om det här. Och anledningen till att han visste att han skulle gå dit och titta, det var för att han hade blivit tipsad av Bo Thorén. Att det blev en sån fart, det beror alltså på att Ingmar Rensog är en skicklig PR-expert. De säger till och med att han är ett av Sveriges främsta PR-snillen. Han är grundare av Leica Consulting som sysslar med finansiell kommunikation. Men det är ett bolag som han har sålt nu. När han 2018 utsågs till årets miljöinfluencer så sa han: "Min analys av vad som saknas, det är en global gräsrotsrörelse som tar tag i den här frågan underifrån. Vi har väldigt lite tid på oss att bygga en sån rörelse och det enda sättet att göra det är digitalt." Så han jobbar på den saken nu och han har ett företag som heter We Don't Have Time. We Don't Have Time grundades i oktober 2017 med ambitionen att skapa det första sociala nätverket med fokus på klimatfrågan. Under september 2018 lyckades bolaget nå ut till 18 miljoner sociala mediekonton enligt en undersökning. På Facebook är bolaget nummer 6 bland världens alla klimatorganisationer, ifall man räknar antalet följare. I oktober 2018 växte antalet följare på Facebook med mer än 5000 nya följare per dag. Han menar att det idag inte finns något digitalt socialt nätverk för klimat- och miljöfrågor som helt och fullt utnyttjar modern kommunikationsteknik. Och det vill han ändra på. Så han säger att syftet med We Don't Have Time.org är att bygga världens största sociala nätverk för att få världens makthavare att förstå att vi inte har tid att vänta när det gäller att påverka klimatet alltså. Hans mål är att de ska bli minst 100 miljoner följare. I november 2018 så sålde han aktier i sitt bolag. En som investerat i We Don't Have Time, det är Gustav Stenbeck, vars familj styr Kinnevik som är ett av Sveriges största investeringsföretag.
så har vi någonting annat också. Vi har tankesmedjan Global utmaning och där är Ingvar Rentzhog ordförande. De vill skapa opinion för den här klimatfrågan och så vill de också peka på de konkreta lösningar som redan idag finns tillgängliga. Och jag antar att det betyder att man vill göra reklam och PR för såna här bolag som kan associeras med grön energi. Global utmaning är grundad av Kristina Persson som är arvtagare till en industriell förmögenhet. Hon är ekonom och vice ordförande för Sveriges centralbank. Så jag får uppfattningen att det här är en trend som Al Gore startade. Nämligen att västvärldens industriella elit, alltså de allra rikaste, de satsar på att motarbeta oljebolagen samtidigt som alla investerar i det som de kallar grön energi. Det är inte bara Ingmar Rentzhog som har fattat att det är här som de stora pengarna ligger nu. Det handlar om att bygga upp nya industrier. Det är en slags industriell revolution som de vill få med folket på. Men Ingmar Rentzhog företräder inte bara sitt bolag We Don't Have Time och tankesmedjan Global Utmaning. Han är också en av Al Gores utbildade PR-soldater. The Climate Reality Project är en gräsrotsrörelse med 5 miljoner medlemmar och den är startad av Al Gore som använder den för sin kampanj om klimatet. Det är en skola där han lär upp ledare inom den globala klimataktivismen. Highly trained climate reality leader activists. Han har utbildat mer än 20 000 sådana ledare och de kallas för Climate Reality Leadership Corps. Och de har som uppgift att sprida hans klimatlära. Och de är aktiva i över 30 länder. Ingmar Rentzhog är alltså en av de här ledarna inom Al Gores kampanj. Och det handlar naturligtvis då om det budskap som Al Gore lanserade med sin bok An Inconvenient Truth. Det vill säga att koldioxid värmer upp jorden så att vi måste övergå till det som de kallar ren energi eller grön energi. Den här idén om att koldioxid kan värma upp atmosfären, den är förresten uppfunnen av Svante Arrhenius som är en släkting till Greta. Ingmar Rentzhog är också en del av Al Gores Climate Reality Network där han sitter med i den europeiska Policy Task Force-gruppen för att påverka politiker på EU-nivå i syfte att snabba på den här omställningen. Eftersom Greta först blev uppbackad av Bo Thorén och sen lanserad av Ingmar Rentzhog så är det ju inte så konstigt om hon blev snabbt känd över hela världen. Den killen som uppmanade henne till skolstrejk är alltså en lobbyist som sysslar med att sprida klimatstrejker och aktioner, civil olydnad. Och den killen som genast gick dit och tog bilder var alltså en av Al Gores aktivistledare som dessutom är Sveriges främsta PR-expert när det gäller klimataktivism. Och som dessutom håller på med att skapa världens största sociala nätverk för just den saken. Greta brukar ofta rabbla upp några siffror om koldioxidutsläpp. Och hon säger att hon har kontakt med forskare för att hon inte ska säga fel i sina tal. Och den forskaren det är Kevin Andersson som i 2 år har varit professor i Climate Change Leadership vid Uppsala universitet. Det är en professur som betalats av Skype-miljardären Niklas Zennström. Kevin Andersson är också biträdande chef vid Tyndall Center for Climate Change Research. Och hans uppgift är att inspirera till forskning, utbildning och handling som bidrar till omställning. Hans specialområde är annars koldioxidbudgeten.
Det är den totala mängd koldioxid som kan släppas ut om den globala uppvärmningen ska begränsas till ett visst gradtal. Så egentligen kanske man kan säga att han är professor i en teori. Men det här är ju också då den teori som sponsras av industrin och politiker. Själv har jag fått uppfattningen att politikerna helt enkelt ser till att det utbildas forskare som har precis just den här åsikten. Imagine there is a fire in the house. Så börjar texten i Leading the public into emergency mode. A new strategy for the climate movement av Margaret Klein Solomon. Hon är grundare av The Climate Mobilization som vill introducera The Climate Emergency Movement. Det innebär att man döper om climate change till climate emergency och sedan så vill man att regeringar ska ansluta sig till det begreppet. Emergency mode, det är ju också en inställning i en smartphone. Och det är alltså en lågenergifunktion som ska användas i nödläge. Och eftersom Salomon är psykolog så får man ju anta att hon medvetet använder sig av att alla barn redan vet vad emergency mode betyder. Greta påstår att det handlar om barnens uppror mot de vuxna. Och det är väl så som hon själv uppfattar det då, men hon känner ju inte till hela den här propagandaapparaten som ligger bakom. Och en stor del av den retorik som hon använder, den är ju noga formulerad av vuxna PR-experter. Det är alltså vuxna som styr vad hon säger och det var också vuxna lärare som först pumpade henne full med skräckbilder när hon var 8 år. De visade bilder av hur vi snart kommer att gå under i en slags domedag av stormar, bränder och översvämningar. Och de berättade också, alltså för en liten autistisk 8-åring, att slutet på mänskligheten är nära. Ja, och hennes syndrom gör att hon tror 100% på den här historien som folk har lärt henne. Men så fungerar nog alla barn skulle jag tro, att de tror på vad de vuxna säger. Och speciellt om alla vuxna berättar samma historia. Och för att deras hjärna är ju inte fullt utvecklad till att kunna analysera teorier på det sättet att de kan ens tänka sig att det kan ligga ekonomiska och politiska intressen bakom det som de vuxna säger. Och Greta säger att hon är annorlunda. Ja, okej. Okay. Men det som hon predikar är inte så särskilt annorlunda. Det är en produkt av vänsterextrema tankesmedier. Och det är precis de idéerna som den globala industrin just nu vill sprida. Eller globala, ja i alla fall amerikanska och västerländska. Det är en trend som växer och som lockar alla investerare. Och det är ju naturligtvis en förklaring till att alla makthavarna i USA gärna bjuder in henne och applåderar. Men hela den här propagandaapparaten, den bygger ju naturligtvis på att koldioxidhalten i atmosfären ökar. Och att det orsakar ökad temperatur på jorden. Eftersom det är just den saken man fokuserar på. Men det finns många forskare som inte håller med om det. Och folk brukar ju säga det här med att 97% av alla forskare, alltså världens alla forskare tror man, att 97% av alla forskare håller med om det här klimatalarmismen. Och den, när man pratar om de här 97%, då brukar man ofta referera till en undersökning som är gjord av Naomi Oreskes.
Och vad hon gjorde, det var att hon valde ut 928 artiklar som var skrivna mellan 1993 och 2003. Och de artiklarna som hon valde ut, det var de som hade Global Climate Change som etikett. Och sen så läste hon artiklarnas sammanfattningar och bedömde dem och ansåg då att 75% direkt eller indirekt höll med om en antropogen uppvärmning. Vad blir det då? 75% av 928, det är 696. De här 75% var alltså 696 forskare som hon bedömde att de höll med om det här. Men sen ändrade hon sig tydligen lite för att 2007 så utvidgade hon sin analys och då så kom hon fram till att det var 20% av sammanfattningarna som stödde IPCCs åsikt. Vidare ansåg hon att 55% stödde tesen automatiskt. Och det gjorde de då bara genom att det faktum att de bedrev forskning inom den här frågan, klimatfrågan. Det här har jag tagit ifrån Wikipedia. Och till den här saken så hör det ju också att forskare har sagt att om de inte nämner climate change i sin ansökan så får de inga anslag till sin forskning. Så om det nu var så att den här nya undersökningen visade att det var 20% av de här sammanfattningarna som stödde koldioxidteorin, då blir det 20% av 928 och det är ungefär 185. Det skulle då alltså, eller 186, det skulle då alltså ha varit 186 forskare som stödde teorin. Och det kan man väl inte säga, alltså 186 forskare kan man inte säga att det är 97% av världens alla forskare. Det blir ju fel. Det blir bara ett påhitt. Men beträffande de här 97% så finns det en annan undersökning också. Och det är forskare vid Stanford-universitetet i USA som har granskat 1372 klimatforskare och deras forskning. Och resultatet publicerades 2010. Och här blev slutsatsen att 97% av de mest ansedda klimatforskarna står bakom IPCCs huvudbudskap. Det vill säga att människan påverkar jordens klimat så här mycket. Men mest ansedd så menar man de som har publicerat flest artiklar. Och då har man valt ut de artiklar som var tydligt var antingen för eller emot. Och kritiken mot den här undersökningen, det är att de forskare som är emot, de har väldigt svårt att få anslag till sin forskning. Och de har också svårt att få sina artiklar publicerade. Så att den här studien, den är alltså inte någon generell kartläggning av alla klimatforskare. Men okej, okay, om det nu var 97% av de här forskarna, då skulle 97% betyda att det var ungefär 1330 av de här utvalda forskarna som kunde sägas stå bakom IPCCs huvudbudskap. Men det finns en lista med 31 487 amerikanska forskare som inte håller med om den här koldioxidteorin. Och de har själva skrivit under en lista. Och den listan, den kan man hitta på nätet. Och nu så verkar det ha hänt en till sak på det här området på senare tid och det är något som jag inte har hört talas om förut. Det är en lista som jag hittade igår och det här är forskare som har bildat Global Climate Intelligence Group.
Och den är skapad av Gus Berghout som är professor emeritus of geophysics på The Delft University of Technology. Och det här har resulterat i en lista på forskare med 500 namn. Och de här då, de har undertecknat ett brev som de har skickat till FN där man manar FN till att vara mer seriös i den här klimatfrågan och att låta alla klimatforskare komma till tals och inte bara de som har en viss åsikt. Man vill put the science back into climate science. Och på den här sidan så kan man också hitta listan då över de här 500 forskare. Den här sidan som jag ska plocka citat ifrån. Jag ska kortfatta mig så jag räknar bara upp deras överskrifter som jag översätter. Uppvärmningen orsakas inte bara av människan. Den har även naturliga orsaker. Uppvärmningen är mycket långsammare än det som man har förutsagt och det som folk tror. De klimatmodeller som man brukar hänvisa till är inte pålitliga. Man överdriver effekten av koldioxid. Koldioxid är näring för alla växter och det är basen för allt liv på jorden. Orkaner och torka och översvämningar och såna här naturliga katastrofer, de är inte orsakade av någon global uppvärmning. Det finns ingen statistik som kan visa att den teorin är riktig. Det finns ingen klimatkris. There is no climate emergency. Man säger väl ungefär som så att världens ledare måste använda sitt förnuft och inte gå på det här, den här propagandan om alarm och panik. Och de avslutar brevet med att säga att de vill att man ska ordna ett möte med forskare på hög nivå. Och det ska då vara forskare som företräder alla åsikter. De skriver så här: We also invite you to organize with us a constructive high-level meeting between world-class scientists on both sides of the climate debate early in 2020. Ja, det vore väl jättebra med en stor konferens med forskare från hela världen. Och en sån konferens, den skulle ju kunna filmas och visas på YouTube så att alla kunde få höra hur det är egentligen med de här åsikterna. Om det inte blir någon sån konferens då betyder ju det att FN inte alls har någon avsikt att lyssna på alla forskare. Det vill säga att de bara är intresserade av en viss propaganda. Eller också så kanske de ordnar något litet möte i smyg så att de här forskarna blir lugnade men att ingen får veta någonting om det. Den varianten finns ju också. Och om dagstidningarna inte lyfter fram det här och diskuterar saken så betyder det att de är partiska. Och tidningar, de brukar ju kanske vara partiska när det gäller politik och om de är partiska i den här frågan också så förstår man ju att det handlar om politik och inte om forskning. Om nu 500 framstående klimatforskare kommer att bli kallade för klimatförnekare, då kan man ju direkt fatta att det är någonting som är fel. Och att Greta egentligen har blivit centrum i en ny religion som inte alls har med forskningen att göra. Eller ja, lite grann. Det har att göra med en liten del av forskningen. Men det är inte hela sanningen på det sättet som man försöker få det till. Det är mer som en religion som är startad av kyrkofadern Al Gore och man har utvalt Greta till att fungera som helgon i den här religionen. Nu har väl jag då gått igenom det viktigaste av det som jag har läst om de senaste dagarna. Så jag får väl säga hej då och avsluta det här.